Hej alla och välkomna tillbaka. Goddag, goddag. Mitt namn, Joakim Lundell. Vilken så här superhjälte. Ja. Vad Jonna Lundell. Jonna Lundell. Oliver Linde bakom kameran. Hej och välkomna. Batman som väntar på något gott som kanske får vänta lite för länge. Nej, men vi är tillbaka i kalla Sverige. Men alltså, så kallt är det ju faktiskt inte. Nej, men det är rått och det är mörkt och det känns hemskt. Det fulaste som finns, alltså sen när hösten kommer och bladen blir lite olika färger och sånt där, då är fortfarande liksom fylliga. Det är ju fint. Sen när löven tappas och träden bara står det som en fattigt pinne, en fattig pinne så här. Oj, vad är det? Ja, men då, det är liksom inte kul. Nej, det då vill man ju gråta. Men något positivt mitt i den här jävla misären är ju att vi har öppnat Airbnb! Yay! Yay! Så där finns att boka i länken i beskrivningen. Nu går det att hyra Lundellhuset. I alla fall när ni ser det här. Vi har fortfarande lite kvar att fixa. Coolt ju. Ja, men vi har en del att gå igenom idag. Det är ju så att faktiskt det där elskåpet har brutits upp. Inte utan Roger då, utan utan Eon kom hit. Så nu har vi starkare el, så idag ska vi testa att bara dra igång allting. Så får vi se om proppjärnan skjuter. Vi ska maxa. Ja, vi ska fucking maxa det här. Ja, det blir kul. Nej, vi ska gå igenom huset och se så att allt är korrekt. Men som sagt var, länk i beskrivningen eller lundellhuset.se. Där finns all information ni behöver. Men nu ska jag göra någonting då att vänta på. Jag har ju hypat ett möte. Mellan två legendariska, ja, djur kan man säga. Det är nämligen så, katten är här och ska få träffa Batman. Är det inte fantastiskt, Oliver? En liten applåd. Jo, jag, en liten applåd. Jag lägger in en ljudapplådseffekt. Ja. Kolla vem som är här. Vad leker de med? Vem har vi här? Åh, du katten. Kolla, kom. Åh, du katten. Där. Ska ni sitta bredvid varandra lite? Hej! Va? Vem var det där? Det här är din nya kompis, han heter Katt. Katt då? Kattis. Katt. Katt. Katt, katta-kattis. Katt, katta-kattis. Åh, ni tycker ju om varandra, ja! Va? Kanske ni kan skaffa valpar. Det vore lilla fantastiskt. Nej, men ska vi se vad odågarna gör och sen gå igenom allting? Eller ska vi börja gå till spat och sätta igång allt där? Vi maxa. Bara, ja, maxa allt. Alltså det här kommer bli så kul. Ska du hänga på? Kan, är det nu man kan testa att stoppa en gaffel i en dörr? Nej, men det är ju inte samma sak. Det är ju direkt livsfarligt. Okej. Vart går gränsen då? Nej, men, bara så att jag vet. Men vi ska bara sätta igång allting. Okej, ja. Det är inte så att vi ska lägga någon i ett badkar och sen kasta ner en elvisp. Okay. Nej. Du. Du antecknar. Okej. Okay. Ja, men det här kan man ju, så här kan vi ta när gästerna kommer. Vi har ju fått lägga cement här så att trädet står där det står. För vi hade ju en liten storm som hette Jakob. Ja. Fick den i Jakob? Ja, den hette Jakob den senaste stormen. Fan vad gullig. Och då hängde ju det här trädet lite. Jakob tog med sig det. Just det! I nästa video, då kommer ni få följa med till Idol. Vem ska vara programledare? Har du det? Nej, det är jag. Du? Ja, men när ni har sett det här så har jag ju redan varit där. Men i nästa video kommer ni få följa med hela dagen. Backstage. Ja. Och jag är nervös. Okej, kan vi bara klippa in en what the fuck var det där video i den här videon. Ja, du fick ju en chock igår. Ja, när du och Per Lernström gör en TikTok som jag bara kände. Oj, helvete var det precis jag såg. Ja, jag såg också när det var jätteskönt. Har du också sett det? Jättekonstigt! Ja, okej, kolla, vi kollar på det. Ja, men den är konstig. Alltså, brutalt konstig, men jag älskar den. Men nu skriver du ner att stenen måste sten, tillbaka. Träd, sten. Men vad nervös. Ni vet ju hur det gick för mig. Men jag vet ju inte hur det gick för mig. Men när ni ser det här nu så vet ju ni om jag gjorde bort mig eller inte. Jag tror på dig, Joakim. Du tror på mig. Ja.
Okej. Vad gör du? Hallå? Vet du vad som hade varit gulligt? Nej. Om vi skaffade en liten ekorre till trädet. Du och dina jävla ekorre. Men hade inte det varit jättegulligt? Hur den bara liksom såhär sprang och letade nötter här och sen liksom upp i trädet. Vi behöver... Men ska du hålla i det där? Nej, men vi behöver få bort allt sånt här. Alla. Det gör inte jag. Nej, det har väl du aldrig gjort, Jonna. Alltså, varför behöver du säga att du inte ska göra? Du har aldrig gjort det ett enda år. Jag har plockat löv. Nej, du, jag har börjat... Det är ett film på att jag har gjort det. Du har börjat plocka löv och sen har du gett upp. Men skriv med den nu. Vad ska jag skriva? Ja, att rensa alla... Sätter du och skiter nu framför kameran? Men vad fan, du krämar ju en. Den där var ju inte dålig, va? Give me five på den, va? Va? Hur kändes det? Vad fan, du krämar ju på en. Mm, ja, duktig. Välkommen in. Ja, tack. Här måste vi fixa den här luckan. Den pekar ut. Jag får ringa till här. Du? Min lille buse? Ja. Luckan? Vilken lucka? Diskmaskin? Ja, du vet vad jag pratar om, herrgård. Ja. Ja, hur ser den ut? Jag skulle säga att en banan är rakare, herrgård. En banan är rakare? Ja. När fixar vi den här? Ja, vill du ringa honom och sen höra av dig till mig? Så. Jag kan se vad fan honom. Ja, härligt. Hör av dig sen då. Ja, det ska jag. Kyssar och smek och lite klet. Ja, kyssar och smek och lite klet. Puss, puss. Puss. Ja, då drar vi igång bastu. Fullt ös. Där. Och sen bubblar vi. Kan ni bubbla nu? Nej. Men vi låtsas att vi bubblar. Sen tittar vi på TV. Ja. Bör de här bytas ut? Ja, jag tror det. Ja. Ska vi skruva dig lite? Ja. Titta, ska du få lite. Ja. Nej, men fy. Nej, men vad fan. Jag kom på det. Så här är ju bara slängarna. Ja. Det är ingen som kommer vilja skruva kroppen efter buffen. Ah, vad skönt. Va? Lite spa för dig, va? Nej! Nej, men jag vill inte ha! Men det är fint! Du måste lära dig vad som är äckligt och vad som inte är äckligt. Jag hoppas att barnen inte har tagit livet av Olivia nu. För nu vart det en jävla runda utomhus. Hon överlever. Ja, men det känns som vi nästan har tagit lite promenad. Känns inte som att vi är lite barnfria? Ja, oj. Ja, här är lite... Oj. Ja, det där är fortfarande blött. Nej. Jo, jag ser ju det. Nej. Jo, du hör ju. Men... Ja, det här måste ju verkligen fixas. Men det har varit fint med ett träd här. Ja. Nej! Va? Det där är inte så fint, det är någon jävla bäver. Man får sätta lite mer grind. Vi har grind till poolområdet. Ja. Va? Det gillar du? Det gillar jag verkligen. Och här har vi prov på de nya palmerna. Ja. Nu är inte jag tillräckligt stark så jag kan resa upp den, men du ser att det är lite kortare blad. Så att de inte ska hänga ner och sloka. Men är det inte typ femte gången ni byter palmer? Nej. Nej, men alltså vi har ju bytt till samma vi hade innan, men sen kom vi på att det var ju inte snö och det var ju inte storm, utan bladen var ju för tunga. Häng med lite. Ja, sorry. Jag vill ta och cykla. Buffen, inte springa och bajsa där. Nej, men du kan skriva här och göra ordning lite här. Ska jag skriva göra ordning lite här? Ja, vid poolområdet där. Och sen är det dynor här också. Nya dynor? Ja. Igen? Nej, alltså vinterförvara. Ja, men snälla, jag skriver ju inte vinterförvara där, vinterförvara här. Ja, nu är jag arg på dig. Liksom... Upp med nävarna bara. Vi gör. Kom igen. Är det här den här TikToken? Uh-huh. Har du sett den? Ja. Let us have another baby.
Nej men vinterstänga köket, det är fan fortfarande mat kvar i den där. Åh fy helvete. Nej men vi har lite att göra inför Airbnb alltså. Nu ska jag sätta igång den här också, den där fläkten där inne. För annars kommer det ju frysa. Luktar konstigt här inne. Ja men det är ju för att det är ingen värme igång här inne. Jaha. Så det blir alltså som alltså jävla skafferi. Hej förresten, vill du säga hej till tittarna? Hej tittarna. Vi måste fixa fjärrkontrollen där inne också. Nej, nej, nej. Fjärrkontroll. Ja, ska du typ det? Ja, bra. Säg hej till tittarna. Hej, hej. Men Olivia lever där inne. Ja, hon är glad. Sprang barnen inne? Ja. Ja, då tar vi sista svängen här. Mm. Plocka bort allt här. Och samma sak med dynor. Ja men alltså dynor, då menar jag alla dynor. Ja men du gör det. Ja, uppenbarligen. Du är så fint med dig, du exkluderar ingen utan du inkluderar. Ja, ja det, liksom är det en dyna, då är det alla dynor, ja, alla får vara med. Alla dynor är lika mycket värda. Ja, det är så fint. Mm. Samma sak, här måste ju stenarna där läggas ner igen. Ja, jag har ju skrivit, fixa alla träd. Ja! Ah. Ett träd med så är alla träd, men det är så... Ja, är hon inte fantastisk va? Alla får vara med här. Alla får vara med. Nu har vi ju en inneresa att göra. Men alltså, kan vi inte bara göra en Airbnb? Är du inte taggad på riktigt? Alltså, jo. Va? Vi har planerat så länge för det här. Mm. Och nu kommer det att hända. Mm. Nu kan folk boka när de ser det här, och då tycker jag vi dansar. Vi är med Airbnb, baby. Vi ska inte bara bebis, utan vi ska Airbnb och en bebis. Airbnb och bebis, Airbnb och bebis. Ja. Ja. Hörni, städar vi upp här? Va? Det är inte jag. Nej, vem är det då? Sketus. Lunabell. Lunis. Lunabell. Och få henne att städa. Lycka till, säger jag bara. Alltså det här är liksom inte ens mycket. Men hon skulle bara, nej men det här orkar inte jag. Lunabell. Skärp dig på riktigt. Det är inte roligt. Plocka upp det här nu. Nu, vi ska ju hyra ut det här huset till gäster. Jag tror den här kolan. Då tog jag det. Det gick inte fast det var. Okej, tack för redogörelsen. Jag går och letar upp Olivia för att se vad hon har hittat. Jag vet vart hon är. Och vart är hon då? Har ni kidnappat henne? Vart är hon då? Du tänker inte säga det. Ja, mamma. Var försiktig med det här så inte ligger på hela golvet nu. Städer upp det här nu då. Hur går det? Är vi redo här inne? Nej. Nej. Nej, vi är inte redo här inne. Har du hittat mycket fel? Alltså det är inte så mycket fel, det är bara att vi saknar massa saker. Som? Alltså vi har till exempel... Gäster saknar vi. Ja, gäster saknar vi, men vi kan inte ta emot en gäst än. För att vi har inte ens en kastrull i köket liksom. Vi måste ha, vill du se min lista? Vi måste ha... Oj. Den är jättelång, vi saknar hårfönar, det är liksom torktumlan ska lagas, vi ska ha brandvärmare. Håller du torktumlan trasig? Ja, men jag har beställt extra delar nu, så det är löst. Men vi ska ha brandsläckare, brandvarnare, vi ska ha hur mycket som helst. Nej, då får vi ju dra direkt. Alltså, det är ju bråttom. Ja, det är bråttom. Det är jättebråttom. Ja, då packar vi upp. Ja. De här hålen behöver vi också laga. Det var ganska rejäla hål. Men just det, många kommer säkert undra hur det blir med spat om det fortfarande kommer gå att boka. Nej, när vi går live med Airbnb så kommer spat inte gå att boka separat. Vi bollade det där fram och tillbaka och det blir omöjligt om huset är uthyrt och vi har 4 bokningar på spat att vi springer här fram och tillbaka och fixar i spat och städar och ordnar. Och det kommer gäster fram och tillbaka, det stör ju de som hyr huset, det känns inte riktigt rättvist. Så spat kommer att ingå med huset om man väljer att lägga till det på Airbnb. Men allt finns i länkarna i beskrivningen som ni kan gå in och läsa, jag är inte bäst på att förklara saker heller. Men de här jävla hålen måste vi fixa i alla fall. Du, nu har jag börjat gå och dra igång alla elgrejer. Ja. Och då ska jag stänga av dem igen. Vad menar du? Men jag har satt på bastu.
bubbel. Ja, men jag vill se så att elen inte går. För att nu har ju Roger fixat. Nu har vi 50 ampere. Ja. Men alltså, jag har redan kollat det. Det funkar. Du gör det? Ja, ja. Du har redan kollat. Alltså, kolla vilken. Mm. Vilken människa, va? Säg någonting du också. Mm. Vi har också köpt Chromecast till alla gäster och alla tv-apparater har det. Det är så himla kul. Det är roligt. Jag menar inte att det är kul. Jag menar att vi har ju aldrig använt Chromecast. Nej. Nej, alltså aldrig någonsin. Nej, Apple TV. Exakt. Men det här blir lite kul då, tycker jag. Mm. Och sen paddor på väggarna som är spat och styra belysning och såna grejer så att gästerna kan göra det. Mot Batmobilerna! Men ska inte alla klä på sig först då? Jo. Kom igen nu. Är alla redo? Jonna? Ja. Är du redo? Lunabell? Ja. Lionel, redo? Ja. Olivia, redo? Redo. Då går vi gemensamt till bilarna. Du kan ta katten. Nej, alltså nej. Jag är allergisk. Det här känns ju som familjen Annorlunda som skapar utflykt. Så mycket ljud. Det här kommer bli en fantastisk resa. Nej, jag har det på känn. Det här kommer bli fantastiskt. Nej, alltså det är... Airbnb-gänget, va? Va? Airbnb-gänget. Alltså ser du nästan tar jag. Ja. Du är inkluderad. Tack så mycket. Fantastisk resa. Innan vi går så håller vi ihop där inne. Vi går efter listan. Och sen gör vi det här. Airbnb-gänget, är ni med? Ja! Vet du vad det här kallas, Oliver? Lista. Högeffektivt. Jaha. Nu bara fixar vi allt inför Airbnb. Men här har du ju massa grejer. Men vad ska vi med det här till? Det är mysigt. Men Oliver, ja. Var inte du med när vi köpte det sist? Ja, jo, det då har du faktiskt rätt i. Nej, men du, nej. Vi behöver inget godis till Airbnb. Släpp julgrejerna. Men de här då? Nej, vi ska inte ha sånt där nu. Jo, men jag lägger det i korgen bara. Nej. Jag lägger det i korgen för slut. Aj! Ska jag ta grytor eller? Brödrost och sånt där då. Men det har vi ju. Det har ni. Det har vi, Oliver. Det vet du. Det vet jag. Ja, det hoppas jag. Men varför är allt infekterat med julen? Men kan man inte bara få såna här grytlappar utan att det står god jul på den? Men du kan ju plocka en sån. Det kan vara bra att ha. Bunkar. Kan behövas. Vad är det där? Hallå, vem var det? Den behöver vi. Nej, vi behöver inte basmati ris. Basmati! Nej, lägg tillbaka riset. Ja. Kastruller, stekpannor, bokpanna. Vi behöver... Du, den där vagnen ser lite överfylld upp. Ja, jag får inte en till. Nej! Kan du gå på en? Jag tänkte ju att det bara är öppna ett Airbnb, det är hur enkelt som helst, men jag har aldrig tänkt att det skulle vara så här mycket att göra. Sen absolut så är vi perfektionister, vi vill ju ha det bästa. Och att folk verkligen, när de har varit där, bara, det här var 5 av 5. Men det är en del att göra. Barn, släpp tomte grejerna, ingen jul.
Vi kommer ju inte hitta allt idag, det ser jag ju direkt, men ja, Olivia får väl kämpa vidare för att jag ska på idolrepetitioner och grejer, men vi kommer bli färdiga. Kanske. Hoppas jag. Ja. Det var inte så farligt dyrt ändå, ska jag säga. Det, hade du varit på en dyrare butik hade det kunnat vara betydligt värre. Verkligen. Nej, men vi säger väl hej då för idag. Ja. Som sagt, var länk finns till Airbnb i beskrivningen. Vi hoppas allt funkar som det ska. Och vi hoppas att allt är färdigt när ni ser detta. Ja. Ja. Tack för att ni hängde med oss. Så kör vi Idol i nästa video. Ja, det blir kul. Programledare Jocke. Ja, det blir kul. Hej då alla! Ta hand om er!